Hej och välkomna. Idag ska vi ta oss en titt på Strömstad. Vi börjar filmen med en liten by över staden. Här har vi kommit till Torskholmen. Och här ligger bland annat fiskauktionen i Strömstad. Här har vi kommit till Strömstads gäst- och fiskebåtshamn. Och här har vi kommit till Stadsparken i Strömstad. Här har vi kommit till Strömstad kyrka. Kyrkan byggdes 1817 till 1820 efter ritning av Jakob Wilhelm Gers och tornet tillkom 1822. Här har ni rådhuset i Strömstad. Nu har vi kommit till torget i Strömstad. Och här har vi norra hamnen. Och här går bland annat båtar till Koster. Och här har vi en gångväg som går runt hotellet Laholmen som ligger upp till vänster. Den här stenen är en minnesmärke över försvararna av Strömstad. Och slaget var den 8 juli 1717 och angreps av general Tordenskjöld från Danmark. Och Laholmen hade två batterier till försvar mot danskarna. Och det var Johan Hjärta, generalmajor, som försvarade.
Tack för att ni tittat. Dela gärna med filmen och prenumerera. Och ge filmen en like, så ses vi nästa gång. Hej!